Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. 4 Igor Ribb öppnar bra. Det gör också 6 Lönsels Johannes. Galopp för 3 Thought Hanover. In i första kurvan då med 4 Igor Ribb före nummer 6 Lönsels Johannes. Så galopperar 6 Lönsels Johannes. Ur den första kurvan leder 4 Igor Ribb. Fram då på utsidan nummer 5 Kolm i Brodda som tar över ledningen. 5 Kolm i Brodda. Får då nummer 12 Upload utvändigt och 2 varv från mål. Så har vi ny ledare i nummer 12 Upload som leder före 5 Kolm i Brodda och 4 Igor Ribb. Fjärde häst är nummer 7 Asaiti Dream. Första häst i andra spår 9 Twinkle Face. Invändigt där finns ett Created Face i andra spår sedan 8 Very Many Legs. Sedan har vi nummer 10 MT Cornelia med 11 Stålebos King på utsidan. Och sedan är det nummer 6 Lönsels Johannes och nummer 3 Thought Hanover. 1000 meter efter en 15,1 och vi har 12 Upload som leder före 5 Kolm i Brodda. Första häst i andra spår 9 Twinkle Face. 9 Twinkle Face som kommer fram snett utvändigt 12 Upload. 5 Kolm i Brodda i rygg på ledaren. Tredje par invändigt 4 Igor Ribb i andra spår 8 Very Many Legs. I rygg där nummer 11 Stålebos King. Längre ner i fjärde par invändigt. 7 Asaiti Dream i andra spår 3 Thought Hanover. Sedan har vi också ett Created Face 10 MT Cornelia och nummer 6 Lönsels Johannes. Vi börjar sista varvet med nummer 12 Upload i ledning. På utsidan 9 Twinkle Face, ryggledaren för 5 Kolm i Brodda i andra spår 8 Very Many Legs. Tredje par invändigt 4 Igor Ribb. I fjärde par invändigt sedan nummer 7 Asaiti Dream med 11 Stålebos King på utsidan. Femte par invändigt 1 Created Face i andra spår 3 Thought Hanover. Längre ner 10 MT Cornelia och nummer 6 Lönsels Johannes. Men det är 12 Upload som leder 700 meter från mål med 9 Twinkle Face på utsidan. Galopp invändigt för nummer 4 Igor Ribb. 2000 meter en 16,2. Med 12 Upload och 9 Twinkle Face före 5 Kolm i Brodda. Diskvalificerad häst nummer 4 Igor Ribb, Dante Coldini. Då har vi en snabb attack ifrån nummer 1 Created Face. Som kommer fram via tredje spår samtidigt som nummer 9 Twinkle Face sätter press på nummer 12 Upload. Där bakom finns 5 Kolm i Brodda. Där finns 8 Very Many Legs, 1 Created Face. Allra längst ut kommer nummer 7 Asaiti Dream. Grepp in på upploppet för nummer 9 Twinkle Face. 9 Twinkle Face leder, har skaffat sig några längder före 5 Kolm i Brodda och 7 Asaiti Dream. 9 Twinkle Face är på väg mot segern. 9 Twinkle Face.